Och det är mål! En trupp som attackerar i grupp så alla lag ser upp. Ett lag utan brister, fotbollsartister med ett enda mål blir EM-finalister. Visar ett register på miljoner av finter. Kalla killar som sibirisk vinter. Kan ett undra skott alla supermack. Är det inget snack, det är bara framåt attack. Översiktsfint, tunnel och stick. Skarvas panik och skott mitt i prick. Snurrar runt dem på läktaren, en efter en. Hör korvgubben fråga. Varje mål är som ett läckande sål. Ser dem börja böla vid 100-0. Kanonunderhållning för en underbar publik. Sverige i mål, vilken vacker musik. Och bollen tar i stolpen. Vilket tempo, vilken fart, vilket drag. Ja, han är bättre än Brolin. Ja, det blir inte mycket bättre än så här. Matchtröja på och ut i gröna. Ställer upp och jublar alla blågula sköna. Se, Markoolio byter om och är med. Kommer igenom försvaret som KGB. Som Pelé på gång, fittar och passar. Till Andersson som sätter säkra kassar. 1-0, 2-0, mera. Se Söderberg domdera och grabbarna prestera. Väntar på som Lelle Printer, rusar som en sprinter. Trixar och trollar med hemgjorda finter. Plötsligt akut, tar luften slut. Kallar på vår, jag måste bäras ut. Men hjältarna jobbar och kämpar på plan. Blåser på som en jätteorgan. Fast jag ligger vid sidan nästan död. Visar Sverige god väg, den kämpar död.